Vänta lite grann, jag ska bara kolla. Jag är ju inte bara människa, liksom, jag är ju influensa också. Jag ska bara se om han har varit inne och likat här nu. Ja, det har han. Jättebra. Så! Så, hur mår du idag? Det tycker jag är lite tråkigt. Det blir liksom direkt, åker vi ner då. Man vill ju, jag menar att vi, liksom, om du hade sagt så här, och du mår bra, då har du liksom, bra, bra, där har du. Det är dit man vill, för att nu gör du liksom, nu kan man säga så här, vi, inom psykologiska termer så säger man lite grann, att du projekterar. Nu projekterar du liksom en känsla av att det inte skulle vara bra på mig. Och det är det ju inte. Det är ju liksom, ingen har det ju bra. Alla mår ju dåligt för något. Men det kan man ju inte hålla på. Jag tycker det blir ofräscht. Man ska gå och säga så här, jag var så dåligt. Det vet vi. Jag mår jättedåligt. Jag blir ju lämnad av min man. Han lämnar ju mig för en yngre. Och det är klart jag mår dåligt. Men det är ju ingenting som jag vill, så att säga, då projektera. Producera. Det är ju ingenting som jag vill producera på dig. För då blir det ju som att jag producerar psykisk ohälsa. Här är det jag som producerar psykisk ohälsa. Det är väl inte fräscht. Utan man vill ju, jag mår bra. Bra. Där vill man vara, tycker jag. Då ska jag titta igen. Nej, när han tagit bort liken.